Och nu ska vi fördjupa oss i några av dagens många rapporter med Avanzas sparekonom Felicia Schön och Nordnets sparekonom Frida Bratt. Jag börjar med att säga välkommen till dig, Felicia. Tack så mycket. Kul att ha dig med oss. Ja, vi har ju otroligt många rapporter idag. Jag fick det till hela 69 på Stockholmsbörsen och 21 storbolag. Ja, till att börja med, bara, är det någonting som du tycker sticker ut? Jag tycker egentligen att det är det som vi har sett lite tidigare rapportperioder också, att det är det att det som går väldigt bra, det går väldigt bra då aktien belönas med det, samtidigt som om det är någonting som inte är i linje med förväntningarna eller där prognoserna förändras så straffas man väldigt hårt på börsen. Så det är väl fortsatt det som sticker ut mest, skulle jag säga. Mm. Vi har ju också med oss Frida Bratt på länk. Välkommen, Frida. Tack så mycket. Ja, vad säger du om rapportfloden idag? Ja, men jag tycker jag ser en röd tråd lite grann i ämnet kostnader, och det är ingenting nytt, det har vi sett under hela den här rapportperioden, men det är lite så här, Telia pratar om att kapa kostnader. Essity, ja, där hålls lönsamheten uppe av bland annat kapade kostnader. Kostnader är också ett ämne för banksektorn, får vi säga. Så jag tycker att det här är lite genomgående, att man håller uppe marginalerna, men då pratar man också väldigt mycket om att man måste ha en kostnadsdisciplin. Och det lyckas man ju ganska bra med. Mm. Men jag tänker att vi ska zooma in lite på de olika bolagen och sektorerna. AstraZeneca sticker ut med ett rus på nära 6%. Försäljningen av deras diabetesläkemedel där ökade med över 40% jämfört med fjolåret till nära 2 miljarder dollar. Jag funderar lite på hur står man sig mot konkurrenten Novo Nordisk, som ju också är stor på det. Ja, alltså det är ju ändå så att man kan se att det är ju en väldigt hård konkurrenssituation här, men att det finns ju också en väldigt stor efterfrågan, så att man skulle ju ändå kunna tänka sig att det kan vara så att det finns till de båda. Sen exakt hur de står sig mot Novo Nordisk, det får vi väl se vad framtiden har att säga. Jag vet inte om du har någon mer exakt prognos där, Frida. Nej, men jag skulle ju tillägga att det är precis som du säger, det finns säkert plats för båda, just eftersom det här är, det gäller ju välfärdssjukdomar som diabetes och övervikt, och där vet vi ju att de här välfärdssjukdomarna, de sprider sig ju från västvärlden till tillväxtmarknader, tyvärr då får man säga, bra eller investeringstecken för de här bolagen som ju har en enorm marknad framför sig, så att jag tror absolut att det är så att det finns plats för båda, så att den här marknaden är enorm, men det är klart att konkurrensen ökar. Amerikanska Eli Lilly är inne på samma spår. Så det är ju ett ämne när vi pratat Novo Nordisk exempelvis, att det är hård konkurrens också. Men det är samtidigt en marknad som växer otroligt mycket. Mm. Men vad ser ni för aktivitet bland era kunder då, Felicia? Jag tittade faktiskt lite på det här, hur de har handlat de två senaste veckorna. Och där kan vi ändå se att AstraZeneca är en av de bolagen som nettosäljs mest bland Avanzas kunder. Och där skulle jag ju ändå tro att det främst beror på att AstraZeneca har haft ett ganska starkt början av året här, där de har stigit med ungefär 20%, om jag inte missminner mig. Samtidigt som de hade ett lite tuffare 2023, efter då haft ett väldigt bra 2022. Och där tror jag egentligen att det är så att man tar hem vinsterna. Men om det blir rätt beslut i den långa sikten, det återstår ju att se. Hur ser det ut hos er, Frida? Sist jag kollade så nettoköptes AstraZeneca. Det är tåg man vill vara med på. Även Novo Nordisk, ska vi säga, är ju nettoköpt. Så spararna är verkligen med på den här vågen med de här, den här megatrenden som det ju är med de här välfärdssjukdomarna som man nu har hittat ett botemedel mot, och det vill spararna vara med på. Så att, som sagt, sist jag kollade så nettoköpte man, men det kan ju absolut vara så att eftersom den har gått bra så tar man hem vinsten, men jag tror att spararna i mångt och mycket ändå ser ganska långsiktigt på det här, och att det är en aktie man ändå vill ha i sin portfölj, just för att det ser ju rätt bra ut, och det visar ju också rapporten från AstraZeneca som var stark. Vi får väl se också här, bland Avanzas kunder har vi ingen data från idag efter rapporten, om det är så att det skulle förändras någonting. Men det som jag tittat på innan rapporten så såg det ut så i alla fall. Får vi se om Avanza tar lid på Nordnet. Tvärtom. Ja, men jag tänker också att vi ska lyfta Telia. Rapporten kom in i princip i linje med förväntningarna. Aktien störtdyker och det fria kassaflödet lyfts som en besvikelse. Kommentar på detta.
Så jag skulle bara vilja säga att det var ju en enorm besvikelse. Så det är ju kanske det som är den stora faktorn här, att det skulle ju varit 1 miljard, var 400 miljoner. Och det är väl det som framförallt sänker aktien här idag. Frida, håller du med? Jag håller med. Ja, jag kan bara hålla med. Ja. Nej, men precis, det är kassaflödet som ligger bakom. Och som Felicia sa, det är ju en rätt stor miss. Långt under analytikernas förväntningar. Sen är det ju lite så här, det är inte det som får aktien på fall. Men det är mycket man vill veta också kring Telia. Hur blir det med TV4 och så vidare? Det är en del frågetecken också. Mm. Men det som framförallt får aktien på fall, absolut, det hör till kassaflödet. Mm. Men just sektorn i stort, det har ju varit tufft den senaste tiden. Jag kikade på Telia-aktien, ner nästan 40% på 5 år. Nu har det också tillträtt en ny vd i bolaget. Vad tror ni? Kommer man lyckas vända den här trenden? Så till en början är det ju så när det kommer in en ny vd att det är mycket kanske förändringar och, som Frida var inne på, mycket osäkerheter som också gör att... Ja, men man vet inte riktigt vad man kan förvänta sig. Därför är det också svårt att sätta någon form av prognos. Vad kommer hända med TV4 bland annat? Mm. Så jag tror att det är den här osäkerheten som bidrar till att man inte riktigt vet var man ska placera Telia och var man ska sätta värderingen. Så att jag tror att vi kommer få lite mer klarhet i det under året. Men det återstår ju också att se. Mm. Vad tror ni man hoppas på då vad gäller TV4-affären? Att man kanske... gör om sin strategi helt enkelt. Det här var ju någonting att man också ville stå för innehåll. Det verkar ju vara någonting som var ett projekt för kanske den tidigare vdn snarare än den nya. Så har det ju verkat lite om man läser mellan raderna. Jag hoppas personligen inte på någonting här, men jag tror att det är det som marknaden ser framför sig, att man har en bra lösning för TV4. Jag ska bara tillägga det att man måste ju liksom komma ihåg att Telia befinner sig i en enorm omställning från vad Telia var för några år sedan när man var på marknader som man nu har klivit ur. Det har ju gjort att Sverige har blivit en jätteviktig marknad för Telia. Går inte superbra, man dras ändå med höga kostnader, även om man nu talar om att man ska kapa dem också med hjälp av AI och så vidare. Vill man prata lite grann om AI också, samtidigt som alla andra gör det. Så det är ju ett enormt omställningsarbete, men det är inte klart. Och nu har man bytt vd då i det här omställningsarbetet. Och det ökar ju osäkerheten ytterligare när det är ett vd-byte. Där man, vdn dessutom får ärva någonting som man själv kanske inte har tagit beslut om och kanske inte heller gillar. Den tidigare vdn, Alison Kirkby, var inte hennes projekt riktigt heller, det här med TV4. Så att det liksom ligger kvar och ärvs av vd:ar som vill göra någonting med det. Det är klart, då hänger det frågetecken i luften. Mm. Jag lyssnade faktiskt på Telias vd:s intervju här i morse som ju också var väldigt kryptisk när det kommer till vad de vill göra med TV4 framöver. Så att, det inväntar vi spänt. Mm. Spännande. Jag tänker att vi ska gå vidare till bankerna. Swedbank var ju nu sista storbanken att rapportera idag. Aktien återhämtade sig lite men pressades ju igår då. Man inför ju ett tillfälligt anställningsstopp. Ja, hur ska man tolka det här? Jag tror ändå lite som Frida var inne på här, att det är mycket kostnader i fokus. Och där såg vi ju bland annat Handelsbanken som ju hade lite högre kostnader än vad man kanske hade hoppat på. Och där vill Swedbank inte hamna. Och då är anställningsstopp en av de sakerna som man tar till för det här. Men jag skulle också vilja säga, vi kan också ta det lite senare när vi går in på räntenettot, om Frida vill tillägga någonting om anställningsstoppet. Mm. Ja, kommentar. Nej, men jag anställningsstoppet, precis, det är ju ett sätt att minska kostnaderna, men jag tror att det har också med, alltså allt hänger ju ihop här. Man får, kommer inte ha samma draghjälp från räntenettot framöver, så är det ju. Samtidigt så är det ju tydligt också, man har minskade marginaler på inlåningen. Det var ju en bidragande orsak till att räntenettot kom in svagare än väntat. Alltså kunderna kräver högre ränta. Det är ju liksom musik i mina öron som sparekonom, att man kräver lite mer nu då på sitt sparkonto. Men för bankerna så är det ju inte lika lätt för tjänta pengar då här på inlåningen längre. Samtidigt som utlåningen också står och stampar lite grann. Där måste man ju göra någonting nu när man som sagt inte kommer få samma draghjälp från räntenettot framöver. Och då är det lite kapade kostnader. Som blir liksom temat här också. Man behöver göra någonting helt enkelt för att behålla den här positionen också som man vill krampaktigt hålla sig fast vid när det gäller både utlåning och inlåning. Mm. Var det de här stigande kostnaderna som marknaden tog fasta på igår då när bankerna pressades på börsen?
Ja, men det var det ju, eftersom det var plumpen, eller man ska säga, Handelsbankens rapport. Och det var ju ett stort tema. Det fanns ju andra bra saker i Handelsbankens rapport också. Kreditförluster var ju ett positivt tema. Det har ju, samtliga storbanker har ju visat att kreditförluster, ja, de är låga. Vi ser ingen lågkonjunktur på den, speglas av i den, på den fronten i alla fall. Men absolut är det kostnader som man är orolig för. Och där pågår också ett förändringsarbete i Handelsbanken. Man har bytt vd i det förändringsarbetet. Man har en bit kvar och det finns en oro verkligen kring om det här är någonting som blir lite genomgående i sektorn. Alla stjärnor har ju stått rätt för storbankerna nu med räntenettot. Nu kommer de möta svårare tider och då gäller det att rusta upp för det. Mm. Och jag kan verkligen bara instämma i det här att vi var inne på kostnadssparande och räntenetto och det hänger ihop. Men räntenettot framöver kommer ju, som jag ser i alla fall på kort sikt, vara någonting som de kommer kämpa ännu mer med. De har haft det väldigt starkt ett par år nu och gynnats väldigt mycket av det. Men nu kommer det vara så att kunderna kräver högre sparränta samtidigt som räntorna förmodligen kommer att sänkas. Och det kommer säkert också bli större konkurrens om bolånekunderna, vilket gör att de också kommer behöva hålla ner räntorna där. Så att jag tror inte vi har sett det tuffaste än. Mm. Livsmedelsjätten Axfood då. Ägare till bland annat Willys och Hemköp redovisade resultat på 817 miljoner kronor. Det var i linje med förväntningarna. Man fortsätter även att växa snabbare än marknaden. Trots tuffa jämförelsetal med 7%. Så hur gör man detta? Hur gör man? Hur fortsätter man att växa så snabbt? Ja, alltså jag skulle ändå säga att på livsmedelsmarknaden just nu så är det också det vi var inne på. Det kommer bli en stor konkurrens att få tillbaka kunderna när inflationen nu har stagnerat eller kanske till och med minskar. Men hur man ska behålla tillväxten utan att sänka priserna har faktiskt inget bra svar på det. Jag vet inte om du vill flika in med något, Frida. Jag skulle säga att svaret är brist på konkurrens snarare än att det är hård konkurrens. Alltså, det här är ju en sektor som man kanske borde prata mer om. Vi pratar mycket om banker, att banker gör övervinster, pratas det mycket om från politiker. Alltså, vi kanske borde prata mer om att det är en brist på konkurrens inom livsmedelsbranschen, vilket de själva i och för sig då slår ifrån sig. Men livsmedelsbranschen, alltså livsmedelshandlarna, mår ju bra just nu. Mycket för att de är duktiga också att locka kunder till Willys exempelvis har ju gått jättebra nu när det har varit kostnadsinflation och kunder letar billigare varor. Då har man lyckats där också, så att Axfood har ju gjort rätt i det här. Men ur ett konsumentperspektiv så kanske man skulle önska att det fanns lite fler spelare på den här marknaden. Absolut, men jag delar ändå inte helt din bild här i att visst generellt sett brist på konkurrens, men vi kan ju ändå se som vi har sett att ICA har ju växt ännu mer än vad Axfood har gjort. Och det tror jag att det är för att man börjar ett priskrig här nu, vilket ju ändå är bra för konkurrensen, även om man hade velat att den skulle vara ännu högre. Mm. Ja, men spännande. Willys har ju också som sagt gynnats då av en stor efterfrågan på lågprissegmentet. Men noterar jag att kundtillväxten hos Hemköp också växer ordentligt. Är det liksom ett ändrat kundbeteende då man ser? Så jag skulle ändå, utan att ha liksom några exakta siffror på det, tror att det skulle kunna vara så att i lågkonjunkturen man har valt bort vissa saker, som till exempel att gå ut och äta på restaurang, och att man av den anledningen kanske väljer att köpa mer i butik och då kanske ändå vill lyxa till det lite hemma och väljer, ja, men de lite mer premiumbutikerna som Hemköp och ICA då. Men det är bara en observation, så att jag har inget fakta på det svaret eller på den frågan. Vi tänker att vi går vidare. Det är många bolag som har rapporterat, som sagt. Stora Ensos rörelseresultat minskade ordentligt till 156 miljoner euro jämfört med 234 i fjol. Det var dock bättre än vad analytikerna hade väntat med, och enligt vd:n så räknar man nu med en återhämtning på marknaden det här året. Vad tror ni? Ja, alltså, vdn sa ju det själv att de har haft det tufft, men att de väntar sig att det kommer bli lite ljusare här framöver. Och mycket djupare analys än så har jag faktiskt inte själv idag. Mm. Frida, vad tror du? Ja, nej, men alltså, skogsbolagen har ju varit pressade. Det har ju varit en tuff marknad för dem. Återigen då, kostnader är ett tema. Man hoppas ju mycket på det här effektiviseringsprogrammet då, som ska minska kostnader och som ska ta bolaget igenom den här perioden av minskad försäljning, så som man visade nu, ökad skuldkvot också. Så att effektiviseringsprogrammet tror jag man hoppas mycket på här.
Holmen och SCA kommer också med rapporter imorgon. Vad väntar ni er där? Frida? Jag har ingen förväntansbild just nu, utan som sagt, skogsbolagen har varit pressade, så att det blir intressant att se hur de också ska ta sig igenom det här. Och de gör det på samma sätt då som Stora Enso, eller man väljer något annat. Det blir intressant att se. Ja, vi måste ju också komma in på FANG-bolagen, tänkte jag. Meta var först ut igår, rapporterade en svagare försäljning i Q2 än väntat, eller prognoser då för försäljningen. Aktien rasade över 15% i efterhanden. Vad är det som tynger försäljningen? Vad säger du, Frida? Försäljningen tyngs, men alltså man fördubblar ju vinsten, så att det är ju ingen fara på taket i det här kvartalet trots allt, utan det som framförallt fick aktien på fall, det är ju att man har lite grumligare utsikter, och då är det lite ökade kostnader kopplade till AI, men framförallt att man inte kan visa att AI ger liksom en omedelbar, att man inte liksom omedelbart kan kapitalisera på det här. Det är det som analytiker väntar på nu. AI i all ära, men när ska bolagen börja liksom visa lönsamhet tack vare AI? Det hade man ju velat höra lite mer om, få lite bevis på. Och det fick man ju inte riktigt i den här rapporten. Och då drar man med sig dem. Det blir lite AI-frossa. Det börjar liksom minsta harkling om att AI kanske inte riktigt ger den här omedelbara lönsamheten och att man kan kapitalisera på det väldigt snabbt. Ja, då gör det ju liksom att värderingen ifrågasätts, och det var väl det som hände igår. Men är det ett tillfälligt hack i kurvan då, skulle du säga? Det är det vi inte vet riktigt. Alltså, det är det som är osäkerheten i det här, om det är tillfälligt hack eller inte. Alltså, det är ju enorma förhoppningar på AI, och ännu så kan man inte uppvisa riktigt att det ökar lönsamheten, och än så länge så är det ju, man visar ju också att man har kostnader kopplade, det kommer kosta mer, man kommer göra mer investeringar i AI, så än så länge så är det ju kostnader bara, men när börjar man uppvisa den här enorma tillväxten som ska vara kopplad till AI? Det återstår ju att se om man kommer visa det. Så att, ja, det är nog det som gör att frossan kom lite grann igår, just för att det ökar osäkerheten lite grann. Men Felicia, vad ser ni för aktivitet bland era kunder där? Hur villiga är man att investera i FANG-bolag? Man kan ju säga att viljan har minskat lite grann. Nu när jag tittar på det också såg jag ju att bland annat Nvidia är också en av de aktierna som säljs mest bland våra kunder, just eftersom att det har ju varit några svagare veckor. Jag tror att Frida också är lite inne på det med framtidsutsikterna som ju någonstans har varit skyhöga. Har blivit lite mer så här, okej, men kommer vi kunna hålla den här nivån under hela året? Och när de förväntningarna minskar så är det också så att kursen faller. Vilket då också gör att det är fler som kanske blir rädda. Att har vi nått toppen kommer det vara så att vi får se en ordentlig sättning, och då väljer man att sälja. Men jag tror inte att det vi har sett det sista av AI. Frågan är bara hur marknaden kommer att göra justeringar här nu för förväntningarna under det kommande året efter 2023s AI-hype. Intressant. Stort tack för att ni kom hit, Frida Bratt och Felicia Schön. Tack så mycket. Det sätter punkt för EFN Direkt. Missa inte Börslunch imorgon. Då kommer vi sammanfatta den här rapportperioden. Mer intervjuer och nyheter hittar ni på vår sajt efn.se. Tack för att ni tittade.